Då är lövsalen på. Och kör. Ni kör. Eller vem? Jag ser partout. Jag ser partout. Jag ser partout för ni har Marti. אנחנו נשיר happy birthday to you, happy birthday to you. נתחיל. מה? כן. רגע. יאללה. Happy birthday to Nezali Porir. Nezali Porir. Yalla, hop, hop. Happy birthday. Shut up. Okay.